Det är otroligt inspirerande att se att det finns såna här transformativa idéer som faktiskt nu håller på att forskas fram och som kan få enormt genomslag på hur vi kan minska utsläppen från transportsektorn och inte minst de internationella godstransporterna där det ju hittills inte har funnits tillräckligt många bra idéer. Vi har ju satt upp extremt ambitiösa mål. Vi ska ju bli världens första fossilfria välfärdsland. Och det är verkligen fossilfri. Då måste vi ta bort alla utsläppen. Och där vet vi att transportsektorns utsläpp är viktiga. Och vi måste minska dem både till lands och till havs. Och då behöver vi alla kreativa tekniker som kan försörja oss med förnybar, hållbar energi och hållbara transporter. Och här tycker jag är ett praktexempel på nytänkande som vi verkligen behöver. Jag vill se en armada av segelfartyg som kan transportera vårt gods i framtiden. Och jag tror ju att det här verkligen är ett koncept som ligger i tiden och att det är många som nu söker med ljus och lykta efter de hållbara leverantörerna, de hållbara teknikerna som kan ta en fram till det där målet om att bli en del av lösningen på miljöproblemen. Så att jag är övertygad om att det kommer att vara många som vill bygga de här båtarna och som sedan vill transportera gods med dem.